Jag ska också dra och sova och gott nytt jul på dig. Ja, godnatt på dig med Captain Mackler. Shit, det är den 24 nu. Kommer du spå. Yay! This is the Christmas party I was gonna give you. Jag är dum. Så där ska det vara. Kevin, så jag spammar chatten nu, fan. Oh, jävlar, vad händer här? Yay! Oj, vad är det här? Det är bara winter, wonderful step on to... Don't be shy! Yes! How nice! Oh my god! Jag ska säga såhär. Se om jag kan göra såhär då. Du tar griffa ditt hus när jag försöker bygga upp den och Linus hänger på. Tydligen. Jag kommer göra en omstart på servern sen, så. Vad fan har vi den då? Jag vet inte, vad fan, blev det förbi dem? Fan, jag är ju, nu känner jag mig lite dum här. Här har vi. Oh my god. Oh my god.
Jesus, så många, och många presenter. Oh my god. Spam. Ja, ja, inte jag bara så sluta griefa ännu mer. Kan inte komma in på Realm. Vet du om du har rätt version? Det ska vara den senaste versionen på Minecraft. Oh my god. Ännu mer. Jeez, så många presenter jag får. Många companions. Yes. Jävligt många companions. Vi ser filter sort by level. För att det är alla i fan 25. Här har vi 2, 3. Yay! Level 70 är synd. Level 70 också synd, yay! Jag har en till honom här. Så jag tror det. Jag ska se. Oh my god, 5000 guld. Oh my fucking ah. Men utmanade let på WoW. Oh my god. Snowball. Jag hatar Edbur. Då vet jag inte. Jag vet inte om jag skrev rätt då. Eller jag kopierade just ditt namn, men vi får se. Snowball War, yay. Man kan fan köpa mer ju. Nu när jag fan 5000 guld. Men nu jävlar. Ska se. Ska vi ta på ett av den. Oh my god, det där laggade. Bajs.
bara bomba med snöbollar. Det har jag ingen aning om, Neymar. Jag har ingen aning om det. Är ett paintballgevär det bästa julklappen man kan önska sig? För vissa skulle det nog vara det, de som är stort fan av paintball. För mig skulle det vara en ny dator, skulle jag nog vilja säga, för att min dator suger pung. Varför anmodade du follower? För att de andra moderatorerna så säger att han gjorde inte sitt jobb som en moderator. Du säger att om han var dryg och sånt där, så jag tog bort hans mod. Oh my god, vad är han? Commander, any good promotion lately? Jesus, jag blev commander redan level 21, damn. Okej, då teleporterar jag mig tillbaka då. Jag gjorde absolut ingen shoutout där. Absolut inte. Tomte, jag vill ha en riktig djur, en sån som man har när man är, what? Man är lite precis. Har vi P-Dragon Lore FN? Och djur på det med, Warriot. Och djur på det med. Har du fått din nya dator nu då? Nej, det har jag inte. Kommer inte få det på ett bra tag. Jag håller på fortfarande med att samla upp pengar och sånt där.
Alltså nej, till $15 with the message, bro, just do it. Okej. Elias, hur och varför ville jag inte vara mot? Jag har ingen aning, Kevin, jag har ingen aning. Var det inte planerat att få den i jul? Nej, det var det inte. Absolut inte. Vill jag ha Minecraft polerat? Va, nej eller nej? Ja, du har nerat med det. Vad är det för Bergson? Oh my god! Det är 30. Oh my god, det är 30. Wow, det är 30. Oh my fucking god, det här är ju större. Oh my. Wow, det är 30. Det ger mig fan 30 bags och sen 5k guld. Wow. Damn. Whoops. Du bannar mig från din server, snälla. Nej, jag har inte bannat dig. Varför tror du det? Nej, du vill att jag ska banna från min server. Varför vill du det? Gangstar, vem är som håller på och bråkar? Kan du se vem? Annars kan jag bara banna dig, om du vill. Först vill jag gärna veta vem som bråkar. Är det Dutta som håller på? Banna Pedro.
inuti ditt hus bara. Så, förstår du? Så jag ska bara kolla inuti mitt hus. Det är kul att joina Ranser och Griefa. Tycker många. Jag vet. Tjena Axis! Jag sent is. He's in my house now. I wanna take a selfie with him, but I'm scared. Okay.
Vad ska jag lida med? Ska jag lida med dig på? Okej. Okay. Gå och hoppas jag får något. Ja. Gå ut på det med Axis. Gå ut på det med. Sprintvägen. Har han skrivit något eller? Nej. Det är liksom hugget kvar nu. Oh my god. Skynda, oh my god. Oh my god, I'm so tired. Okay. Vi har bara gått en halvtimme då. Eller 40 minuter. Bannad utan han sätter lava på mig. Elias, hur många tittar har du om dagen? För du verkar ha växt lite sedan innan. Ja, det har jag, men ja, om dagen. Idag fick jag nästan upp till 20 tittare. Men inte riktigt där. Jag hade ju idag runt 16-17 tittare. När jag spelade Minecraft. Nu när jag spelar WoW så har jag några lämnat. Men alltså om jag ser om dagen, typ mellan 5-7 tittare. 5-7 tittare normalt, eller 50, mellan 5 och 10 tittare kan man säga om dagen.
Då har du växt, för när jag var mod en stund så hade du knappt 3. Ja, jag hade ju runt mellan, jag hade typ max 5 då. Kan du spela Minecraft nu eller inte? Jag måste alldeles strax stänga av. Min farsa kom hit nyss och jag ska vara mer tyst här nu. Så jag planerat att jag ska alldeles strax stänga av.